att ha som ett medeldistansvapen går ju att göra skada med. Ja, det är du och jag. Ja, men vad händer nu? Vi får droppar. Nej, det var jag som gjorde lite konstiga grejer. Jag drar hit. Det är en som har droppat där. Oh fuck. I need help. Han kommer döda mig. Bort. Vart är han? Han är, ja, han är på mig någonstans. Vänta, jag måste se vart du är någonstans. Ser du vart han är? Där. Okej, okay, där. Där. Jag kommer. Jag ser till så han skjuter slut på ammunitionen. Peka igen. Där. Kom igen, du kan ta honom. Han är precis vid min ping. Ja, nu måste vi dra och hämta. Bråkar du med min kusse så bråkar du med mig, fattar du? Då får du min kusse på sig, ja. Det är liksom hajar. Han kan ju inte vara själv. Nej, men det var det värt. Åh, oh, en guldpeksfyra. Du sa att den var bra. Ja. There's a drop coming. Supply drop deploying to the tower. Ja, tower, det är lite långt ifrån. En 2 AK. 2 stjärnig AK. Ja. Tar vi. Den tar vi, sa polisen. Ska vi se. En granat. Granata. Okej. Okay. Ska vi gå mot kyrkis? Ja, tycker jag. Hua! Har du varit här uppe? Nej. Alltså, ska man ha guldpistolen kvar, eller? Hade du en guldpistol? Jag har en guldpistol nu. Ja. Alltså, då måste du ju tänka vad du ska ha den istället. Okej, jag ser där. Vart är där? Där. Nej, det var fan inte bra. Jag sköt ju 12. Ser du honom, eller? Ja, du, nej, jag ser honom inte längre. 17. Jag har inte mycket ammo, så att... Och på kökstoppen, höll jag på att säga. Han är på kökstoppen. Där uppe. Var det du som kastade? Ja. Bra. Ingen ping. Vad fan är de? Jag hör något till höger här. Bygg ifall du behöver, det är bra. Ja, nere, ja. Ja. Snyggt. Med 2 skjutarsprakaren tog jag honom. Snyggt. Du börjar bli cool nu, eller? Ja, lite. Man är ju lite cool. Ja. Jag tror, där kommer en, där kommer en! Oh. Okej. Okej, där. Där, här. Han klättrar upp. Jag går runt här. Jag ska fan ha den där jäveln. Jag missar varenda skott, alltså. Ja, men vi jagar honom. Ja. Fan, nu tar ju du all loot från honom. Nej då, ta bara det bästa. Jävla as. Oj, han samlade på... Dricker. På socker. Ja, jävla sugar. Sockerknarkare. Det kan man lugnt säga. Nu, vi har inga från cemetery, om vi kollar på kartan nu. Inga från cemetery.
Så den sidan vet vi kan vara ganska säker. Ska vi stanna lite? Kolla, gå upp här och titta lite. Ja, för fan. Jag har lite problem här bara. Här är en backpack, Benson. Fan, jag behöver en bättre ump. Eller jag har ju bara en shotgun och en MK18. Okej, den slutar i cemetery. Hur många har vi kvar? Det är ett par stycken kvar. Slutar i cemetery? Ja. Men då, det här är ju ingen dum position. Nej, om man hade haft vapen och ammunition. Jag har fasiken inte mycket av något. Gud, du bara har ingen. Men jag kan väl... Jag får väl byta... Den till en sån då. Nu vill jag. Jag går över här och fiskar lite ammo. Ja. Oh, vad ska jag ha? Ah. Oj, en banan har jag glömt att ta. Det är ju så kass. Okej, okay. Var det du som har det? Ja, det är jag, det är jag. Jag hörde någon flyga. Alltså, hur fan är det här möjligt? Du, hur mycket ammo har där, du då? Där, jag ser dem här nere. Okej, han kommer ner på våningen under dig. Han väntar där, precis nedanför dig. Alltså jag vet inte vad du gör nu, du är He-Man. Men det är inte så coolt att vara He-Man. Kom hitåt nu. Bygg och dra. Och så... Och vem har sagt att jag ska ha en jävla MP5? Ja, nu behöver jag... Dra medan jag cover-skjuter här. Vart är de? Ser du dem? Ja, de är där fortfarande. Håller du uppsikt? Ja, jag ser på den här. En ifrån. Står där och skjuter på mig och har sig. Han tycker han är så jävla cool. Oh! Fuck, jag dog. Inte okej. Okay. Han var på hörnet där. Vad då hörnet? Där jag byggde tjosan. Snyggt. Kommer upp nu. Paddar du? Skynda. Bra igen. Nu kommer det någon bakifrån här. Håller du i ryggen? Ja. Pinga om du ser dem. Jag har en zoomgranat. Jag också. Oh, fuck. Tack, den zoomgranat där. Men jag är riktigt, riktigt illa däran. Jag måste heala mig. Ja, gör det. Var har vi folk då? Hörru, ja, här har du sköld. Okej, okay, japp. Den tar vi istället. Här har du dina grejer. Jag behöver SMG-ammo. Här. Kom hit till ditt gamla lik. Vart är den sista, jäveln? Har du en... De är nog tillbaks och healar sig här borta vid... Här misstänker jag. Har du en banan? Det låter som att de är ovanför oss nu. Har du en banan? Nej, det har jag inte, men jag har en dricka. Kom upp här. Yep. Två drickor får du av mig. Jimmy, Micke, ja. Här har vi folk. Ja, vänta, jag måste bara...
Ta dricka. Är det nära eller långt ifrån? Där. Håll dig vid liv. Okej, vi har ett till team som är där uppe. Ja, så gör det inte det här för sig. Vi ska inte pincha oss nu. Okej, granat kommer. Kom, följ med mig. Om vi går upp här så kommer vi kunna ha high ground på dem. Det är smart. Och så tar vi dem lite bakifrån båda teamen. Ja. Det är vi och ett, en skål. Är du med mig? Jag är med. Jag går in här. Vi börjar och heala dig om du kan. Jag har inget att heala mig med. Okej, okay. Har sett mig. Bort. Jag går över på andra sidan. En nere. Håll dig vid liv, håll dig vid liv. Bygg om du kan. De är ganska illa där han. Kom, jag behöver hjälp. En borta. Ja. Snyggt. Så. Så ska det gå till. Yes. Oop. Åh, loot. Loot. Åh, oh, oh. Oh, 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 o